Plot. Ett. Två. Kör. Ett, Viktor CD. Här kommer sex Mazepa, däremellan två Republic, tre Dream Alliance, galopp för åtta Feral Hoss. Galopp för sex Mazepa, vi har ett Viktor CD i ryggen, sju Manhattan Song, två Republic, tre Dream Alliance, där i andra spår galopp för 12 Glacius Victoria. Upp till 500 km tiden 17,2. Diskvalificerad häst nummer 12, Glaciers Victoria, Dagfinn Årum, diska 12. Sång tredje, tre Dream Alliance just nu fjärde. Med som tre i andra spår 11, CE Pim Pim, fjärde ytter 4, GG Lodett. Tredje på innan 14, Reggi Destino. Strax upp till varvning, Victor CD med Republic utvändigt. Kilometertiden 16,3. Femte ytter, 10 Kadans Transer. I ryggen 9, Gandalf Brodde. Sedan följer 5, Executive Exit i andra spår. I ryggen 13, Rockfield. 15 TB Born in May, 6 Mazepa avslutar. Mindre än 900 meter till mål, främst ett Victor CD. 2 Republic utvändigt, här kommer attacken från 3 Dream Alliance med i ryggen, 11 CE Pim Pim. Med i ledarryggen, 7 Manhattan Song. Ett Victor CD med den uppvaktande, tre Dream Alliance på utsidan, paret bakom, sju Manhattan Song, elva CE Pim Pim. Vi är inne i svängen, ett Victor CD under presset av utvändigen, tre Dream Alliance på innen, sju Manhattan Song, där i andra, elva CE Pim Pim. De är här i utgången av svängen, ledande ett Victor CD. Är vid upploppets början, ett Victor CD, tre Dream Alliance försöker, ett Victor CD för tre Dream Alliance, där på innan ett Victor CD.